Vi har tidigare pratat om hur viktigt det är att ha en strategi för sitt data- och integrationsarbete. Så jag tänkte kolla med Mikael Bokvist som är vd på iCore. Vad bör ingå i en sån strategi? Till att börja med kan vi konstatera att det är ingen liten fråga. Nej. Utan det här är ju någonting som man kanske bör stycka i lite delar. Mm. Och jag tänker att det viktigaste, om vi börjar i datastrategisidan, att börja tänka över sin data. Tycker man att data är viktigt så börjar man i den änden. Hur ska vi lagra vår data? Hur ska vi kunna kapitalisera på vår data? Mm. Det är ju frågor som man bör börja med att ta hand om. Mm. Och kanske bygga kompetens och intressera sig för. Just det. Och börja med lite extern hjälp i sådana fall för att komma rätt på spåret. Om du tittar på integrationsdelen då, vad är viktigt där? Ja, då pratar vi mer om processerna, tänker jag. Mm. Och att få processerna som ofta spänner över flera IT-system och många applikationer. Det kan vara både inne i huset och utanför huset. Och få dem att jobba ihop på ett bra sätt. Och då gäller det att ha både en bra teknologi och ett ägarskap och en styrning av detta. Så att man landar på ett bra sätt. Mm. Så för att summera, så börja intressera dig för datan. Börja förstå din data och också tänka i termer kring hur ska vi kapitalisera på datan. Stämmer. Och då tänker jag att integrationsstrategin bör väl vara en nyckel för att kunna kapitalisera. Så är det. Och speciellt om man är en verksamhet under förändring. Mm. Är man i en bransch som är under starka förändringsvindar, då är det definitivt en viktig fråga att ta hänsyn till. Mm. Så bry er om datan.